Oron tillbaka på marknaden än en gång efter ett inlägg på sociala medier från Donald Trump. Samtidigt som vi går in i rapportsäsongen med rapporter från Ericsson och Volvo med mera. Det är måndag den 13 oktober. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ny vecka och bredvid mig har jag Peter Hedlund. Börsras i USA efter inlägg om 100% tullar mot Kina. Största börsrasen då sedan i april, men nu efter ännu ett inlägg så ser terminerna ut att peka uppåt igen. Det svänger fort. Ja, men verkligen. Men det är inte första gången det är så här. Trump ut och vevar med 100% tullar. Sen kommer en tweet som lugnar läget att det kommer att ordna sig. Men jag tror väl det här är långt ifrån slutet. Ja, och ett blodigt avslut på Wall Street. Som sagt, S&P 500 ner 2,7%, Nasdaq 3,5%, oljepriserna ner, kraftiga ras för krypto också som rekylerar upp då, liksom terminerna i USA. 13:e dygnet nu vad gäller nedstängningar av statsapparaten i USA. Hur går det med den saken, Peter? Ja, men precis, om man inte räcker med tullkaos och handelsoro så har man även den här nedstängningen då, som skapar lite osäkerhet. Vi har inte fått den här jobbstatistiken och nu riskerar det mer data så att vi går miste om det. Så att, ja, man styr lite i mörker och det är för Fed också sen. De har inte samma underlag när de ska fatta beslut framöver. Nej, vad tror du då? Vi inväntar ju ett gäng rapporter den här veckan. Bland annat amerikanska storbanker släpper rapporter från och med imorgon. Tror du att man kommunicerar någonting kring det här? Ja, men det är faktiskt positivt, för där kan man faktiskt få lite statistikdata. För bankerna sitter väldigt mycket konsumtionsdata. De säger också lönebetalningar och så vidare. Så jag vet inte hur mycket de så att säga, vill bryta ut, men de har åtminstone bra koll på läget. Sen har ju Jamie Dimon också varnat för han tycker det ser ansträngt ut i amerikansk ekonomi med en högt värderad börs. Så vad han säger kommer att vara intressant förstås. Vad tror du annars då? Kan de här oroligheterna sätta sin prägel på rapportsäsongen? Ja, vi har ju för svensk del då, till verkstadssektorn så kommer ju dollargenomslaget komma här nu. Det är vi medvetna om. Men sen också kanske vi inte vet riktigt är att de klarade tullarna ganska bra ändå i Q2. Men vi får se hur det här har fortsatt i Q3 och hur det ser ut framåt. För det kan ju mycket väl vara så att det ser lite mer avvaktande ut. Är det som blir de stora frågorna att ha koll på om man ska sammanfatta? Ja, men det tycker jag. Det är som alltid framtidsutsikterna och nu ligger ändå tullarna där och frågan är ju hur mycket som ändras för det sker så mycket under ytan också. Och ska man säga någonting om Trump så med det handelskriget så har han lyckats med att få igenom ganska mycket investeringar i USA. Vi såg AstraZeneca här nyss som skulle investera 50 miljarder bland annat. Ja, det är ju en spännande nyhet. Man har alltså slutit ett avtal med USA om att flytta fram, i alla fall undvika tullar i 3 år, eller hur? Och man är väl det andra läkemedelsbolaget som gör det här, för Pfizer har också gjort det och det gav ju ett lyft till sektorn. Tror du att det blir ett lyft även idag för Astra? Ja, de fick ett lyft tidigare också med Pfizer här, men det kan man väl tänka sig att det är positivt ändå det här. Men man sänker ju priserna också så att det är inte helt enkom positivt. Nej. Ja, vi kikar till det, men om vi ska titta till veckografen där igen då. Vi har ju en hel del rapporter som kommer från svenskt håll, bland annat Volvo på fredag, första stora verkstadsrapporten, Ericsson imorgon och så Nordea på torsdag. Vad håller du ett extra öga på? Ja, men jag kommer titta lite extra på Ericsson. Det är en aktie som har pressat, ser billig ut och har det ju ganska tufft. Det är ingen större tillväxt där, men man har fått upp marginalen ganska bra. Jag tycker det ser ut att vara en billig aktie. Så den kommer jag titta på. Sen är det också intressant om inte bara amerikanska storbankerna. Vi har ju Nordea som är en liten indikation hur det ser ut här. Och även de mindre bankerna då, TF och Norion. Lite investmentbolag, där får man inte veta så mycket. Men det kan alltid vara intressant att läsa vd-ord. Det finns ju lite onoterade delar också. Se vad de säger där. Så att, härligt med rapportperiod. Verkligen, och vi sänder ju en extra lång börsfrukost på fredag med anledning av Volvos rapport bland annat med start klockan 7. Ska även nämna att ABB också kommer på torsdag, så ytterligare en verkstadsrapport att ha koll på i veckan. Nu så ska börsen alldeles strax öppna, Peter. Vad håller du extra koll på? Mycronic har ju fått en köprekommendation idag till exempel.
eller Ja. från ABG ska jag säga. Ja, precis. Och rekommendationen får ju väldigt stort genomslag från tid till annan. Vi såg ju i fredags här, när det kom det en säljrekommendation där aktien föll 12%. Så jag har inte läst den här dagens så att säga, rek, men jag antar att man tog lite höjd för att man fick en 10% i rabatt drygt i aktien. Och hade man köpt sen innan så är det klart att om man inte håller med om den här säljsynen då som om det var Bofa tror jag, så är det klart att aktien blir bra mycket mer intressant om man får den rabatten. Just det, exakt. Och det var Bank of America då som tog upp bevakning med rekommendation sälj på den aktien och sticker ut bland övriga analytiker som har köprekommendation på aktien, 5 stycken. Men vad ska vi säga om öppningen? Det blir en öppning neråt. Börserna fortsätter falla idag alltså efter en stängning på ner 0,7-0,8% i fredags. Ja, det är svängigt helt enkelt. Svårbedömt läge. Jag ser att Astra stiger lite medan Novo faller nästan 2%. Ser jag. Annars är det inga jätterörelser som sticker ut bland de större bolagen. Nej, det ser väl ut att vara ganska så avvaktande på det stora hela. Tele2 backar dock lite över 1% och har fått en sänkt rekommendation idag till behåll av SEB. Så att Atrium Ljungberg fortsätter upp också efter en stark rapport i fredags. Spännande. Någonting annat vi ska nämna om veckan, tycker du? Nej, men det är ju som sagt rapportsäsongen igång. Äntligen så får vi liksom se lite underliggande också siffror här, vad som gäller. Och inte bara fokus på makro med tullar och annat. Så att, väldigt intressant att se vad bolaget säger och vad det faktiskt finns att gå på i reda siffror. Verkligen, äntligen rapportfokus. Men vi har ju också 2 makropunkter som jag kan nämna. Vi får ju svenska inflationssiffror, de definitiva siffrorna efter de preliminära förra veckan som visade på att inflationstrycket lättade något, underliggande KPIF då till 3,1%. Vi får ytterligare lite färg på de siffrorna på onsdag och så även räntebesked från ECB. Någonting om det, Peter? Ja, det kommer att vara ganska odramatiskt, ECBs räntebesked. Och sen svenska inflationen som du sa, vi har ju fått preliminära siffrorna, så det är om vi får några ledtrådar om det är så att underliggande ska komma ner. För det är ändå lite anmärkningsvärt att man sänker räntan med inflation som är över 3%, kan jag tycka. Ja, men då återstår bara att tacka för oss. Missa inte Börslunch idag där vi har gäster i form av Arvid Lindqvist på Catella och Peter Norhammar på NRP Anaxo på efn.se som vanligt. Missa inte det.